Globala gymnasiet. Eleverna på väg in i ett stort ljust rum med sittplatser runt stora bord. Ämnesövergripande projekt med globala frågor i fokus. Någon skriver dagens meny på en svart tavla. Skålar med olika sallader på en disk i matsalen. Småbord vid fönstren. Hållbarhet i praktiken. Vegetarisk mat lagad från grunden. En korridor med turkosblå skåp. Elever i ett krypin vid ett hörnfönster. En läsfåtölj i biblioteket. Skickliga och engagerade lärare som planerar tillsammans. Lärare i planeringsmöte. Ett stort fönster i trapphallen. Utsikt över grönska och flervåningshus. Här får du vara både kreativ och analytisk. Jobb med kamera, dator och ritplatta. Våra program. Ekonomiprogrammet, estetiska programmet, naturvetenskapliga programmet, samhällsvetenskapliga programmet, språkintroduktion. Globala gymnasiet. Utbildning för en hållbar och rättvisare värld. I Stockholms stads gymnasieskolor får du plats att växa, utvecklas, utforska och trivas. Här skapas möjligheter för din framtid.